En pappa i Eslöv mördade sin son. Pappan ska ha böjt pojkens huvud bakåt tills att han inte längre andades. Jag ville bara få tyst på honom, har han själv sagt i förhör. Nu döms den 40-åriga mannen till livstidsfängelse. Det var i december som den 1,5-åriga pojken hittades död i sin spjälsäng. Enligt åklagaren så har pappan dödat barnet genom kraftigt våld mot huvudet. Pappan ska ha varit ensam med barnet i några dagar. Pojken ska ha varit förkyld och var gnällig och vill inte äta. I förhör erkänner pappan att han dödat pojken för att han ville få tyst på honom, men att det inte var meningen att ha ihjäl honom. Men han blir irriterad lätt. Lätt när han sover. Det är en pappa, men inte den engagerade pappa, kan man väl säga.